Kom igen nu, Emma, kom! Åker ni på gamla högtalarsystem och fungerar fortfarande? Ja. Ja, det kör jag alltid. Då stannar jag automatiskt där. Nu är det bara att trycka F9 för en 9 när den sista har passerat. En som bryt. Bana 4 bröt jag. Kom igen, Emma! Lika bra, kom igen, öka lite om du kan. Kom igen! Jag blir kör bara, kom igen nu! Följ med, kom igen nu! Kom igen, Bella! Kör på nu! Isabella Rosenqvist. Kom igen nu! Och Emma Bowling från Uppsala. Kom igen, Emma, kom nu! Kom igen, Bella! Det är bra! Kom i mål. Att se den sista frågan i Sankt Göran Gåsen som går till den på